Så temat är samverkan för högre utbildning. Och jag heter Andrea Nordvall och jag är verksam vid institutionen för teknik och estetik på Blekinge Tekniska Högskola. Och jag är universitetsadjunkt i medieteknik med inriktning mot visuella uttryck och programansvarig för en kandidatutbildning som heter digital bildproduktion. Som är en teknisk utbildning men med designfokus. Vi arbetar väldigt brett. En väldigt bred tolkning av vad den digitala bilden kan vara. Och jag tänkte bara kort beskriva vilka vi är. Jag tror att det kan bli relevant eftersom det kan spela in i det som lyfts sen kring samverkansmodeller. Det ser ganska olika ut på olika typer av högskola och universitet. Institutionen som jag arbetar på bedriver 4 stycken högskoleprogram med teknik. Och fokus ligger på tillämpning, sammanhang och syfte. Det vill säga vi håller inte på med tekniken för teknikens skull utan vi försöker placera den i ett sammanhang och göra något meningsfullt med den. Så att det är inte en ingenjörsutbildning som håller på med vad vi kallar det för teknisk grundforskning eller så utan vi är väldigt intresserade av till exempel estetiskt uttryck, berättande, vad berättar en designartefakt, men även konstnärliga arbeten. Så frågan är, vad blir det av den här tekniken? Vad blir det av medietekniken? Och min egen definition av medieteknik är att medieteknik är den estetiska tekniken, den synliga tekniken, tekniken vi kan förnimma och få en estetisk upplevelse av, en teknik som berättar någonting för oss. Jag säger det här för att ge en inramning till hur vi jobbar med utbildningarna. Och vi har några utbildningar, det är digital bildproduktion som jag är ansvarig för. Även digital ljudproduktion samt en ny utbildning som heter design av digitala och immersiva medier. Som arbetar mycket med mixed reality, VR, AR och liknande. Vi har också en del fristående kurser i digital fotografi, visuell programmering och filmljud. Det här uppdateras ju naturligtvis från år till år. Men vi har satsat på ganska få fristående kurser. Men försöka lägga mycket energi på dem. Vi håller också på att starta upp ett program i design av digitala upplevelser för lärande. Samt nya kurser i 3D-skanning och fotogrammetri för yrkesverksamma. För som teknisk högskola har vi stora möjligheter att satsa på en digital miljö. Men jag kan säga att det intressanta är ju vad som blir av tekniken och vad man gör med den. På ett sätt. Så jag tror ni ser det här i det här utbildningsutbudet vad jag far efter med det. Och utbildning som jag arbetar med som jag tänkte tala utifrån här i första hand. Jag pratar även utifrån de andra, men i första hand digital bildproduktion. Det är en 3-årig kandidatutbildning på högskolenivå inom humaniora och medieteknik. Så det är ganska en vanlig högre utbildning helt enkelt. Och det är en designdriven utbildning inom visuellt orienterad medieteknik, det vill säga vi jobbar med det visuella och hur det kan produceras eller skapas tekniskt och vilken plats det finns för det och vad det blir av tekniken. Så att det är inte teknik för teknikens skull utan teknik för att göra någonting hela tiden. Och det kan till exempel då vara digital fotografi, video, 3D och 360-video. Postproduktion av video, grafisk design, preproduktion för tryck, 3D-skanning och 3D-printing, digital animation och illustration, arbete med gränssnitt eller annan upplevelse, drönarfoto, grading, bildbehandling, VR, AR och så vidare. Det brukar jag på vad studenterna satsar på, men den typen av tekniker, visuell med teknik. Och fokus är som sagt på vad blir det av tekniken då. Och som ni kan se så med den här typen av upplägg eller bakgrund så är vi naturligtvis intresserade av att studenterna ska komma ut och arbeta på olika platser innan de avslutar utbildningen. Och den här typen av arbete med den här typen av tekniker lämpar sig väldigt väl för att arbeta i team eller grupper eller socialt eller i ett specifikt sammanhang menar vi. Så att vi har haft mycket diskussioner om hur vi ska arbeta med samverkan. Och vi har öppnat i princip alla kurser
som också är projektkurser i någon mening, samtidigt som de har ett vetenskapligt spår för samverkan med externa parter. För vi tror att det ger någonting till studentens arbete med tekniken och designprocesserna som tekniken placeras i. Och det leder oss in till dagens fråga som jag försöker ställa på sin spets här. Praktik eller någonting annat? Det här vill höra mer av er från hur ni tänker kring. Eftersom ett etablerat system för att få ut studenter i skarpa projekt i riktiga sammanhang. Nu säger jag inte att högskolan och universitet inte är riktig, men riktig i form av att det är en plats på arbetsmarknaden dit studenterna vill söka sig efter utbildningen. Så är ju praktiken ett väldigt utbrett system. Det kan ha många olika former, men idén är just att skicka ut studenter på arbetsplatser och hålla på med någonting under en period. Men man kan ju också fundera på om det finns andra modeller. Jag själv har märkt att många som kontaktar mig som vill bli en extern samarbetspart med Blekinge Tekniska Högskola utgår alltid från att praktik är modellen som gäller. Och jag tror, det här vet jag inte om alla håller med om, men jag själv är osäker på om det är den bästa modellen och om det behöver vara den enda modellen. Och det här är någonting som jag är nyfiken på att diskutera, både med andra som anordnar utbildning samt med er som är intresserade av att ta kontakt med studenter på olika sätt. Jag vill säga också att nu talar jag utifrån högskola och universitet, men fokus här idag gäller samverkan med utbildning. Jag tror säkert många av er har erfarenheter av samverkan med och inom kring forskning på olika sätt. Men jag tänker att diskussionen idag får i första hand gälla utbildning. Kommer ni in på forskning och så vidare också, så är det naturligtvis okej. Men det kan vara spännande att prata om utbildning. För det här, ibland kan jag uppleva att det tas lite för givet då. Så att här är lite av en summering av hur diskussionen på institutionen, hur den har sett ut. Och praktik ses ju ofta, framförallt av externa parter som kontaktar oss, som en självklar modell för samverkan. Studenterna ska ut på praktik. Och det måste man säga om praktik, att det är en otroligt väl etablerad form för samverkan med utbildning. Men samtidigt så kan också praktik innebära många olika saker. Det blir ganska beroende av vad det är för plats som studenterna ska vara verksamma på och utbildningens mål och uppbyggnad. Så att jag tror att de flesta i samhället har en idé om praktik och praktikplatser, men vad innebär egentligen en praktik? Vad är det du gör på en praktik utan att du befinner dig på en arbetsplats på något sätt då, som student? Min erfarenhet är att det kan betyda ganska olika saker. Att olika parter har väldigt olika idéer om vad praktik innebär. Det kan sträcka sig allt från att helt enkelt få vara på plats och titta på en verksamhet, men kanske inte vara så delaktig i den, till att ges jätteansvar som jag kan tycka att du skulle behöva vara anställd för att egentligen kunna ta, till att fungera som en extern konsult som får en beställning som utförs som lämnar till arbetsplatsen, men i praktiken är det ganska på distans eller externt då. Och det sker ju framförallt i samband med exjobb och liknande. Så samtidigt som det är en välutbredd form, så menar jag att i praktiken är många olika former. Och att det kan ställa till det, eftersom olika parter kan ha olika förväntningar kring vad praktikbegreppet då innebär. Och nästa punkt jag vill ta upp om praktik på Spegelhögskolan är lite krångligt skriven här, ser jag, men jag får försöka förklara. Varje verksamhet som är pågående har ju krav på sig att vara fungerande. Det beror på vad det är för typ av verksamhet. Vi samarbetar ju både med museer, kulturinstitutioner, företag, organisationer och så vidare. Och
Och de här verksamheterna har lite olika behov. Men gemensamt för dem är det att naturligtvis måste verksamheten fungera som tänkt. Den måste leverera vissa saker, den måste producera vissa saker. Och inkommer då praktikanter i den situationen. Det innebär att praktikanterna blir en del av de behoven. Och vi vill ju alla att praktiken ska vara skarp. Den ska vara på riktigt. Det ska vara verkliga situationer vi kastar ut de här studenterna i. För att det är hela idén med att ha praktiken. Annars hade vi kunnat ha undervisning på lärosätet. Där vi inte behöver blanda in på en extern part. Samtidigt så vill man inte ge en person som kommer in på det sättet en bärande roll i en befintlig verksamhet som måste fungera. Man kan inte ge praktikanter en ansvarsposition. Omvänt finns det naturligtvis verksamheter som gör det och kastar ut praktikanter i enormt krävande ansvarspositioner. Vad händer då när är det problem med ljudet här, säger jag? Ja, Andrea, jag tänkte precis bryta in här. Det verkar som att det är lite svajigt. Jag hör det okej från mig, men jag sitter med väldigt bra headset också, så det kan vara det. Okej, okay, ja, jag ska flytta mig närmare micken helt enkelt. Ursäkta mig. Det brukar fungera väl. Jag brukar sitta och föreläsa här ofta, men vi får se om det ger sig. Det är inte uppkopplingsproblem så att ni tappar. Nej, utan uppkopplingen är bra. Det är nog snarare att det kan vara att det går lite uppåt och neråt beroende på distans. Okej, okay, jag hoppas det här hörs lite bättre då. Hörs perfekt nu, står det så. Jättebra. Ja, men superbra. Jag hade flyttat om lite innan jag kom ett skrivbord. Jag förstod inte att det skulle ge såna effekter. Tack för att ni såg till. Som sagt, praktik där. Så det blir ofta en intressekonflikt mellan behoven av att skapa en skarp praktik och ge studenten en ansvarsposition och att kunna genomföra verksamheten. Samtidigt kan det också vara underligt att placera en praktikant i en ansvarsposition med ansvar för att en verksamhet ska kunna genomföras. Helst hade man ju velat placera den här studenten i en position där den har ansvar, men ansvaret handlar inte om att bära verksamheten vidare. Så att de här kraven och intressekonflikterna menar jag kan begränsa praktikantens roll till att bli någonting ganska antingen marginellt eller ibland också för krävande. Att man behandlar praktikanten nästan som en underleverantör eller en anställd. Och det är inte riktigt, brukar inte riktigt vara idén med praktik. Utan från vårt perspektiv som universitet och högskola så är ju praktiken till för, det är en kurs helt enkelt. Och sen hoppas vi ju att externa parter också får ett utbyte av det. Eller det vill vi. Men vi kan se hur de här behoven hos att ha en fungerande verksamhet begränsar vad en praktikants roll ofta kan bli. Och många verksamheter landar ju förstås i att vara försiktiga kring det. Och det förstår jag verkligen. Men det kan göra att praktiken blir lite tandlös. En annan sak som jag tänker på som utbildningsansvarig och programansvarig, det är att vi som lärosäte blir väldigt beroende av att praktiken sköts rätt av praktikplatsen. Det blir studenten också. Vi skriver ju en kursplan för den kurs där en student ska gå på praktik med olika kunskapsmål som ska uppfyllas. Vi måste också som program garantera att en student kan börja gå en kurs. Alla studenter måste kunna börja gå en kurs. Och det betyder att vi behöver ordna fram en massa praktikplatser. Vi måste göra ett jättearbete med att ha kontakt med många olika externa parter och styra upp det och matcha det med studenter. Och oftast fungerar det väldigt väl, men ibland så fungerar inte praktiken. Vi kan tänka alla möjliga orsaker att det blir så. Det kan vara sociala orsaker. Det kan vara just de här förväntningarna jag pratade om tidigare. Vem är det som, vad menar man med praktik? Ofta är det missmatch mellan lärosätets förväntningar, studentens förväntningar och praktikplatsens förväntningar som gör att det blir inte bra skött. Sen kan det också vara att någon av de här parterna inte sköter sig bra och då blir det inte en bra praktikplats. Och jag kan tycka att det formella ansvaret är ganska tydligt.
Så det är för mig som anordnare som vill att studenterna ska ha goda möjligheter till att komma i kontakt med relevanta verksamheter. Så vem har egentligen ansvaret när praktiken går fel? Jag skulle säga att i många av de här fallen så har studenten inte det, men drabbas av det. Och det kan bero på till exempel det här med förväntningar, vad menas med en praktik? En sak som jag kan säga också tyvärr om det här med förväntningar är att ofta så tror en verksamhet att de har vissa förväntningar och möjligheter att genomföra praktik. Men när man väl ser hur det blir på plats så är det inte det som genomförs. Och då är det svårt som program- eller kursansvarig att kritisera en praktikplats. Det är en obekväm position. Så det är en ansvarsroll där som är ganska knepig. En annan sak är ju när en student inte ger det till den externa parten som skulle kunna väntas av en student. Är det olycksfall i arbetet? Är det lärosättets fel? Kan vi hitta struktur för att garantera att det fungerar väl? Och så vidare. Men det är en knepig situation. Och sen har vi en punkt som jag vill ta upp som verkligen ställer till det för praktik och som är en anledning till att vi inte har praktik på vårt program i den här traditionella bemärkelsen som vi brukar tala om praktik på. Och det är att praktikplatser, i och med att de blir ofta ganska olika, det är väldigt olika vad en student gör. Det gemensamma är att en student är verksam inom en verksamhet på något sätt. Det leder ofta till en bristande vetenskaplighet och det är svårt för oss att garantera kursmål. Vi vet inte vad studenten riktigt har gjort. Det är inte alla ämnen som lämpar sig för att studera hur en arbetsplats fungerar till exempel, eller hur en verksamhet fungerar. Och som observerande studie är det inte alltid, det fungerar inte alltid så bra. Så i praktiken blir det ofta studenter skickas ut på olika verksamheter och sen gör man anspråk på en slags kunskapsmål eller vetenskaplighet i det arbetet som jag menar inte riktigt finns där. Det är ett kvalitetsproblem för högskola och universitet. Och vi behöver ju som sagt, apropå punkten innan, vi behöver ju garantera att praktikplatsen blir av och fungerar som en del av en kurs. Och då är det svårt att argumentera om en verksamhet inte sköter det på rätt sätt. Så att, i dagsläget så har inte vi praktik på våra utbildningar av de här anledningarna. Och det kan vi tycka är ett problem eftersom vi delvis är verksamma inom mediaområdet. Och det är ett område som är väldigt, väldigt präglat av en praktikkultur. Det normala är ofta att du praktiserar på plats innan du får en anställning. Så att vi har försökt ta fram en annan modell för det här då. En punkt som jag inte tagit med som jag kan nämna också är att i de fall där studentens närvaro eller verksamhet, närvaro i verksamheten börjar påminna om en anställning, så kan jag tycka att det blir ett etiskt problem också med att ha personer som lånar pengar för att utföra en anställds uppgifter. Det kan också i stor skala när det är många praktikanter, att det finns en ständig tillgång på personer på studenter som letar efter praktik och som liknar anställningar dessutom i praktiken. Man kan se det som en intervention från högskolor eller universitet i arbetsmarknaden i och med att man erbjuder gratis arbetskraft och man skapar en situation där studenter behöver arbeta gratis eller låna pengar för att arbeta och det finns inte så stark koppling till kursmål till exempel, programmål. Och det är jag kritisk mot. Jag är inte säker på att högskolan har som uppdrag att göra en sån intervention i arbetsmarknaden. Och nu tänker jag i synnerhet på mediaarbetsmarknaden där praktiksystemet är överallt och hela tiden. Så vi har tittat lite grann på alternativ till det här. Det här vill jag gärna höra vad ni tycker om. Vi har istället för att skicka ut enskilda praktikanter arbetar vi med designteam från flera olika av de här utbildningarna som samverkar kring ett behov eller projekt som initieras av en extern part. Så de kollaborativt arbetar för att svara mot ett sådant projekt då, genom medieteknik och genom design. Och det blir väldigt beroende på vad det är för verksamhet som de möter. Vi försöker matcha dem mot verksamheter som de är intresserade av då.
Och resultatet blir, istället för att det blir någonting som ingår i den ordinarie verksamheten som en enskild praktikant ofta blir inbäddad i, så gäller ofta de här behoven eller utmaningarna eller problemformuleringarna någonting som den verksamheten vill pröva men inte kan göra i, så att säga, det dagliga arbetet, ett testprojekt, undersöka en ny metod, se hur någonting blir som man kanske normalt inte jobbar med. Och fördelen med det här är att vi konkurrerar då inte med den ordinarie verksamheten, vi riskerar inte den ordinarie verksamheten och vi kommer inte in på den här arbetsmarknadsinterventionen som jag menar att praktik kan bli om det görs i stor skala. Det kan jag det ändå förstås, men inte riktigt på samma sätt. Särskilt inte om det läggs utanför ordinarie verksamhet. Den typen av prövande ligger ju också närmare forskning, vilket är intressant för utbildningar som ska vara forskningsförberedande. Man kan också i hög grad välja hur nära man arbetar med studenterna om man har ett team av studenter som inte så att säga, sitter på plats nödvändigtvis. Du kan arbeta på distans och träffa dem då och då som ett externt projekt. Eller så kan du ha dem på plats och jobba väldigt nära studenterna. Det blir mer dynamiskt hur nära man är studenterna. Och där ställer naturligtvis högre krav på handledning från lärosätet. Men det ställer mindre krav på handledning från samarbetsparter vi har. Och det tror jag kan vara en fördel, för jag misstänker att en del samarbetspartner är osäkra kring hur de ska lägga upp handledning till praktikanter. Hur gör man en sån handledning bra? Särskilt om man inte är bekant med den kurs de går. Och det är också att vi kan ställa högre krav på metodik och förmedla den genom vår handledning. Så det är ingenting som, det är ingen uppgift som praktikplatsen behöver göra, utan vi kan så att säga ge handledning till de här teamen hur de möter de här utmaningarna. Så att det här är en slags mellanmodell där vi inte, det är inte så att vi sitter på campus och isolerar oss, men det är inte heller så att vi nödvändigtvis skickar iväg enstaka studenter att ingå i befintliga verksamheter, utan vi låter externa samarbetspartner komma med förslag och sen låter vi team och studenter att jobba med det. Team gör också att det blir mer stabilt, det blir inte lika mycket tryck på den enskilda studenten att den ska fungera i den här rollen, utan det är teamet som behöver fungera. Så det är vår modell. Intressant, nu är det en person här som postar om erfarenhet. Det där är något som jag gärna vill höra mer om i diskussionen som vi ska ha strax. Och på tal om det, jag tänkte runda av här men säga några andra varianter som vi kan tänka på. Ett är ju, som ni säkert har hört om, ett är lärande i arbete, LIA. Och det är ett format för samverkan som gäller yrkeshögskolan. Så det gäller inte högskola eller universitet, än det ibland kan vara högskolor som arrangerar yrkeshögskoleverksamhet. Och skillnaden där är att de har inte samma krav på vetenskaplighet och forskningsanknytning som universitetsutbildningar har. Och det präglar ju förstås hur du kan genomföra samarbete. Sen har vi ju VFU. Och det ingår i lärarexamen samt utbildningar för socionomer och sjuksköterskor. Så att jag pratar inte om VFU. Och det ska ideellt sett vara mycket mer nära integrering av högskola, universitet och verksamhet. Då. Men sen har vi också en speciell typ av praktik eller samverkan med examensarbeten eller exjobb. Och det gäller då förstås kandidat eller masterarbeten. Ett stort avslutande arbete på en utbildning. Och de här egentligen så är det ingen skillnad mellan dem och annan praktik mer än att de har högre krav på att studenten genomför en självständig vetenskaplig undersökning. Så att hur de ser ut, det kan vara väldigt olika beroende på hur undersökningen läggs upp då. Men det finns också exempel på exjobb som är närmast beställningsjobb av en samarbetspart. Och det kan fungera väldigt väl för vissa utbildningar. Vi inom medteknikområdet så får vi problem med det eftersom hela poängen är att studenterna ska designa någonting, de ska vara delaktiga, de ska utforma någonting. Och det är svårt att göra både som en del av en verksamhet där verksamheten vet redan vad den gör, den har redan processer för det. Eller komma med en beställning, då blir det produktion, inte design. Så det är någonting som vi kämpar lite grann med. Men det är några andra varianter, jag ska inte gå in så mycket på dem. Men istället tänkte jag att vi ger oss in i diskussionen. På några frågor här. Och jag tänker att vi kan tillgängliggöra dem till
alla, så att alla har dem innan den här diskussionen börjar. Men de två viktigaste är uppe till vänster, exempel på samverkan som fungerat väl och mindre väl. Och jag är nyfiken på vad det som gjorde att det fungerade bra och vad kan man göra för att göra det bättre. Sen har jag tagit upp ett par frågor här som jag är särskilt intresserad av. Och de kan ni, om ni vill, bredda. Vi ser till exempel en grupp där uppe till höger handlar om parametrar. Alltså hur, vad är det för detaljer? Hur ska det här utformas? Och slutligen så är jag intresserad också av om det är något som, om ni inte genomför samverkan, vad är det som hindrar er idag från att göra det? Varför gör ni det inte? Ja, tack så mycket. Jo, nu har jag haft några minuters diskussion här. Och jag är nyfiken på om det var något särskilt intressant som kom upp under diskussionen. Posta gärna det i chatten. Eller om ni vill prata så säger det också. Så jag tänker att vi lämnar ordet ganska öppet här. Jag kan börja själv med en sak som vi var inne på. Vi pratade mycket om förväntningar mellan, vad har man för förväntningar på den här perioden? Och vad är syftet med perioden? Kanske är viktigt att komma fram till ett gemensamt idé om ett syfte med vad samverkan ska ge för olika parter. Därför då går det att försöka uppnå det, annars blir det bara att en person är närvarande på en plats och håller på med någonting i en verksamhet. Och det kan leda till besvikelse, så det är en sån poäng som jag skulle ta upp. Men om andra har fler sådana erfarenheter så får ni gärna posta. Eller ta ordet helt enkelt. Ja, vi har till grupp 8. Ja. Och vi sa det att många gånger så är det ju så här rent praktiskt att studenterna själva kommer och söker praktikplats. Och det är väl inget fel i det, men det är ju sällan det finns någon koppling tillbaka till universitetet eller till en handledare. Så att det vore väl kanske bra om man hade ett underlag ifrån handledaren universitetet, så man vet på ett ungefär vad är det den här studenten är ute efter för att de ska nå det som ingår i kursplanen utifrån den här praktiken. Det saknar vi. Och sen också att universiteten är rätt så slutna, en del i alla fall. Och då skulle man önska att det fanns kanske en mer öppenhet där de tog kontakt med museer, företag eller annat och säger så här: vi har de här projekten och forskningarna på gång. Är det någonting som ni skulle kunna ha lust att delta i utifrån det här? För det är svårare om man sitter och sen vem ska man kontakta på universitetet? Vad ska jag fråga om? Istället för att du kan få den här informationen. Att man är mer öppen, att det inte blir den här slutna forskarvärlden, utan öppna upp dörren och kom ut och berätta liksom, och försök kroka arm istället. Och sen när du berättar om det här med de här teamen, då kan man ju känna att då känns ju det mer fruktbart att du har ett team som kan göra ett projekt i någonting som kan föra vår verksamhet framåt, istället för att man, ja, nu kommer du som praktikant, herregud, vad ska vi hitta på åt dig då? Ja, men det låter fantastiskt. Jag är helt för det här med öppnandet. Alltså, ja. Jag är ju själv väldigt för att högskolan och universitet ska vara en öppen plats, en mötesplats. Så det du beskriver är ju inte bra. Det är svårt att se hur det kan bli fungerande förväntningar kring det. När dels att du lägger ut det på studenterna att hitta platser. Det får de naturligtvis gärna göra. Det är alltid välkommet. Men att de förses med information som gör att det kan bli en fungerande dialog. Mm. Jag tänker att det kan nästan låta som att det kan ta mer än det ger bara att hålla på med den här dialogen med de här som kommer och söker. Det är nästan som att söka en anställning men inte kunna definiera ens vad det gäller riktigt. Och kul som tar upp det också med det här tematiska, forskning till exempel, ska kunna komma med tema och kontakta, eller att man utgår från en sån tematik. Det tror jag kan vara en väldigt bra väg också. Mm. Sen vet jag inte om de grupper vill tillägga någonting. Då får de göra det. Eller är ni nöjda? Är de tyst så är de nöjd. Ja, de är nöjda. Vi bestämmer att de är nöjda. Nu är det många som skriver i chatten här. Vi har en uppräckt hand här från Ninna som har räckt handen länge. Så att hon får gärna hojta till.
Vi var en ganska rolig grupp, för vi var så olika. Det var en konsultarbetare med fem olika uppdragsgivare, och så jag som är på Sjöfartsmuseet Akvariet, och så var det en guide i Stockholm, och så var det Pia från Finland, från Friluftsmuseum. Så vi hade ju lite olika ingångar, och ingen av oss hade varit praktikant. Det var lite synd, det hade varit kul annars, för då hade man ju egen erfarenhet. Men det varierade lite hur man hade... Agneta hade varit, kan man säga, praktikant, fast det inte kallades så. Och hon hade god erfarenhet ändå som student. I Pias fall så hade de haft en student som bara kom in en dag och gjorde en digital grej i samarbete med museet. Och för våran del på museet, så i akvariet, så har vi haft en hel del DNA-forskare. För där har vi en specialintresserad DNA-person. Men sen har vi också haft samarbete med studenter uppe i utställningarna, som har fungerat oftast bra. Någon gång har det resulterat i polisbevakning av ett vernissage när Valand koncentrerade sig på en nazistflagga. Men det är just det, tiden kanske inte måste vara så lång alltid. Man kan börja med ganska korta praktikantinhopp och på så sätt få igång en kontakt. Men vi var ganska överens i gruppen i alla fall om att man måste ha klara regler och... Så att man har, förväntningarna är klara liksom på vad studenten vill ha och vad institutionen eller vad det nu är förväntar sig att studenten ska åstadkomma. Och att allt det här är satt innan. Det var inte allt vi sa, men det är lite. Precis, det är många som trycker här på förväntningar, men också just tidsaspekten. Alltså att det kanske inte alltid passar med verksamhetens arbetsgång. Och jag funderar på om framförhållning kanske kan vara ett sätt att arbeta runt, att man behöver längre framförhållning, kanske korta snabba tag. Men du lyfter också att korta intervaller kan vara intressant, och det är någonting man absolut skulle kunna titta på mer, att korta inhopp kan vara spännande. Det var en person som räckte upp handen här, kanske fler också. Så Ingrid tror jag räckte upp handen. Ingrid Eriksson. Ja. Det stämmer. Ingrid Eriksson, Västmanlands läns museum. Jag ser att en kollega till mig har skrivit i chatten också. Jag ville bara trycka på att vi har ett väldigt bra samarbete sedan många år tillbaka tillsammans med Mälardalens högskola och deras utbildning för informationsdesign. Och där jobbar vi både med praktikanter naturligtvis, men vi jobbar också tätt ihop inom flera av deras kurser, där vi dels har inom rumslig gestaltning, så har vi nästan varje år en kurs där studenter, lärare och vi jobbar tillsammans, och de så kallat numera hackar våra basutställningar, gör tillägg i utställningarna på olika spännande teman som då får sitta kvar några månader. Vi har också inom vissa kurser som de från högskolan tar kontakt med oss och jobbar mycket med multimodal design. Vi har jobbat tätt tillsammans där de har gått in hela kursen och granskat våra utställningar utifrån tillgänglighet. Haft det som uppgift. Ja, allt möjligt. Men grunden är hela tiden ett bra samarbete där också... Där vi vet vad vi kan förvänta oss, och det vet vi ju ganska mycket nu efter att vi haft ett långt samarbete. Där vi samtalar väldigt nära de som undervisar och håller i kurserna och håller i utbildningarna. Och också samtalar med studenterna. Det gör också att vi följer läroplanen väldigt bra. Så att, ja, det har varit jättespännande. Men A och O är just det här grunddiskussionerna, nära samarbete. Och precis det ni har nämnt tidigare, förväntningar. Vad förväntar vi oss av varandra? Jag tänkte bara kommentera där det som Ingrid sa. Att det låter ganska likt uppläggen som vi har kört, som har fungerat väl. Just att det finns ett tydligt uppdrag. Man diskuterar förväntningarna. Och det kanske inte är enskilda studenter som bara dyker upp och ska göra någonting. Utan det är förankrat i en kurs vad det gäller och hur det visas och framkommer. Och vi har jobbat på motsvarande sätt med museer och till exempel science centers. Jag tror att den modellen fungerar ganska väl. Det möjliggör också mer alltså komplext gestaltande. Det är mycket mer gestaltning. Om det inte bara är en student, utan det är
fler som kommer in. Och det låter också intressant med det här som du tar upp med tillägget till den ordinarie verksamheten, det här hackandet och utställningar. Alltså att man försöker göra tillägg till det som redan pågår, redan finns, att inte praktiken behöver gripa in i det. Men samtidigt finns det ett tydligt uppdrag och idé med vad det gäller. Det låter som att, eller skulle jag säga igen, att det går bra där med de bitarna. Jag jobbar på samiska arkiv, eller samearkivet i Finland. Och vi har samarbete med samisk högskola i Norge. Och också nu med Eite museum. Men jag tänkte närmast på det ni sa om kurser. Att vi hade också ett sånt samarbetsprojekt. Och i den första delen så hade vi faktiskt, eller högskolan hade kurs. Men studenterna använde materialer från vår arkiv och genomföra. Det var sån design och digital berättande kurs. Men det som också var lite, att det var på samma sätt som sagt här redan, att det var sån långt samarbete, ett projekt på 2 år. Men det öppnade också möjlighet för vår projektansatte eller projektarbetare att delta, att högskolan öppnade möjligheten att delta in i den kursen. Så på det måttet så fick vi också mer kunskap till institutionen vår. Och det var egentligen, jag var där och planerade en samarbete, och det var en sak som jag tänkte att var väldigt viktig att få med. Att det går liksom båda vägar. Precis, ja, men det är ju väldigt intressant att för det du beskriver är en situation där det är inte någon allmän, nu ska studenterna på praktikkurs, utan det är en tydlig tematisk kurs. Det handlar om metodik och arbetssätt, och att ni då får ta del av det och bli en del av det också. Jag tänker också att det är intressant för studenterna att komma i kontakt med arkiv och arbeta med det och förstå att det är ett sätt man kan arbeta på också. Så det låter som ett kul utbyte. Jag är generellt nyfiken bara mer om vad är det du får ut av att samarbeta med studenter? Alltså vad kan det vara för någonting som inte bara är en produkt så att säga, utan att det kan vara en metod eller en metodik eller ett förhållningssätt eller på den nivån också. För det skulle ju kunna öppna för praktik eller samverkansmöjligheter i kurser som kanske normalt sett inte ses som möjliga för det, utan för att de är metodikfokuserade till exempel. Men det kan vara värdefullt också, det är väl, ska jag ta med mig till högskolan. På tal om förmedling så jag satt med en stund i rum 7 och lyssnade på diskussionen där. Och där kom vi ju in på det här med, praktik kan ju också vara ett sätt att förbereda studenterna för en roll inom förmedling. För så är det ju att oavsett vad man studerar så kommer man ju i sin yrkesroll i de flesta fall att jobba med förmedling. Oavsett om det är som guide eller som lärare eller i andra sammanhang. Jo, och det där, jag vet inte om vi var inne på det i vår grupp, tror jag inte, men någonting som jag har haft erfarenhet av från studenthållet är just det här med att man får kontakt med verkliga saker liksom, som gör väldigt stor skillnad. Att det är en sak om att ha en lärare som hittar på en uppgift, men sen helt plötsligt är man ute i verkligheten, och då kan det vara så mycket, ja, dels blir det ju mer verkligt, men det kan ju också öppna upp för att i verkligheten kanske det är mer komplicerat än vad man stöter på i en kurs. Liksom. Precis. Min erfarenhet av det är också kanske lite omvänt, att studenter inser att det som lyfts på högskolan inte är en fjärmad fiktion, en bild av verkligheten, utan att det är väldigt verklighetsanpassat. Att den här tråkiga metodiken som vi plågar studenterna med bygger på erfarenheter ytterst sett, och att de speglas då i mötet med verkligheten, administrationstecken, eller verksamheten. Det stöter jag på ofta, att det blir ett förnyat intresse för de här teorierna, idéerna som vi försöker få studenterna att arbeta med. Att de är inte
fjärmade. Och det kanske anknyter också till det som vi talade om innan där med att verksamheten kan också kan vara intresserad av metoder och metodik. Sen kan det naturligtvis vara så att det inte är så relevant ibland, men jag står på många studenter som liksom kommer tillbaka efter en sån här period med ett förnyat intresse, vilket är väldigt härligt att se. Vi har en uppräckt hand, Agneta Olsson. Ja, nu börjar jag tänka på lite olika saker här, men när jag var student på 90-talet så gick jag en kurs i museiteknik. Och den var på ett naturhistoriskt museum i Norge, i Bergen. Och han som höll kursen var en väldigt entusiastisk geolog som även jobbade med forskning och utställningar och att göra naturstigar. Och i den kursen så fick vi liksom, vi fick lära oss en massa om museiteknik och vi fick också analysera befintliga utställningar. Och i slutet på kursen fick vi göra en egen liten förslag eller en del av en utställning. Så det var ju väldigt kopplat till förmedling. Och ja, uppenbarligen så gjorde det stort intryck på mig eftersom jag fortfarande tycker det är spännande. Men det var ju väldigt tydligt och det ingick i en kurs. Så det var ju väldigt tydligt vad vi skulle göra. Sen så har jag jobbat med flera olika saker. Jag har jobbat på Naturum och då ska man ju förmedla natur- och kulturvärden. Och då hade jag en praktikant från universitetet, en student. Men då var det faktiskt inte så jättetydligt vad det var studenten skulle... Ja, vad det var för förväntningar åt båda håll där. Vad man kunde kräva av studenten och vad man skulle lära ut till studenten. Eller, i början fick praktikanten bara gå med och sen så tyckte jag det kändes passande att ge den lite mer egna uppgifter. Men det var väldigt otydligt vad det var praktikanten skulle göra. Och det är väldigt bra om man ska ha en praktikant. Det är väldigt frestande. En praktikant kan ju ge en så väldigt mycket av det man själv inte kan. Om de är, speciellt om de är yngre och håller på med digital teknik. Och det är inte det vi håller på med eftersom det inte fanns då vi började. Men det ska ju inte vara så att en praktikant är där som en resurs som vi inte betalar så mycket pengar för. Ett examensarbete, jag har handlat flera examensarbete, det är mycket lättare för det är så väldefinierat vad de ska göra. Men en praktikant är så odefinierat vad det är. Det vore skönt om det var bättre definition på vad är det här för någonting som ska hända. Ja. Ja, håller med verkligen. Och det du beskriver också tycker jag låter tveksamt ur... Alltså jag undrar hur examinerar de den här personen sen? Vad är de examinerar på? Vad är det för kursmål? Hur anknyter de till programmålen? Hur anknyter programmålen till de nationella målen? Så alltså det, för mig blir det oklart att, vad det är som sker. Det där jag tänker skillnad med att examensarbete kan vara ju att det är ju en... måste struktureras som en vetenskaplig självständig undersökning. Och det kanske praktiker skulle kunna vara också i de fall då det inte gäller att pröva en ny form av gestaltning som vi gör inom designområdet. Eller mer tekniska områden så prövar vi gestaltningsformer och det kan vara intressant i sig. Men vi skulle också kunna göra det som en undersökning. Studenterna är på plats för att undersöka någonting kopplat till sitt programområde. För då finns det ett fokus. Då kan det finnas en poäng med att gå bredvid och titta på en verksamhet, ställa frågor, dela med sig av sin kunskap och så vidare. Inte bara att du är på plats, liksom, för det vänder jag mig faktiskt emot. Och som du är inne på där också, att det börjar ju tangera också att vara anställd. Och jag tycker att studentens roll är att vara student. Det måste vara tydligt och separat vad det är som gäller där. För annars börjar högskolan arbeta som en aktör som jag inte riktigt sett på. Vill vi ha den, ingår det i högskolan att skapa den här mellanrollen? Så det är också någonting att fundera på. Ja, men det är väldigt värdefullt kan jag tänka mig som student att få se hur det är i arbetslivet. Men det är också bra om man har någon slags, de här arbetsuppgifterna ska jag få lov att prova. Att det finns någon sån här checklista eller någonting sånt. Ja. Nej, men precis, men det riskerar att bli ytligt om det bara handlar om att prova eller gå bredvid så att säga. Sen kan det vara utbyten kring det också, men som utbildningsanordnare på
högskola och universitet så räcker inte det. Det tror jag fungerar den bra för yrkeshögskolan till exempel, som koncentrerar sig just på hur går ett yrke till. Där, för LIA till exempel kanske det är en möjlighet, men det borde inte riktigt vara en möjlighet för ett kandidatprogram till exempel. Jag vet inte, en fråga jag skulle kunna ha till Andrea är lite, hur ser du på skillnaderna mellan liksom en kandidatutbildning och en högre utbildning i fråga av de här frågorna? Liksom? Ja, alltså jag tänker att en mer avancerad utbildning ger ju studenten mer självständighet framför allt och öppenhet i hur den kan utformas. Och det borde ge större möjligheter till fokuserad samverkan. Vi börjar närma oss den frihet som forskningen ofta har på de mer avancerade kurs. Men så att där men de kurserna brukar ofta ha karaktären av studier eller undersökningar. Där tror jag man automatiskt får ett syfte i själva ingången till det. Medan om man ska lite krasst på grundnivå så har studenterna inte alltid det perspektivet än och behöver ges en struktur för hur det ska fungera. Så att där kan jag säga en skillnad i självständighet hos studenten. På avancerad nivå kan vi också ställa högre krav på just den självständigheten, och det bör det göra. Medan på grundnivå kanske, ska vi säga, ibland kanske det finns orealistiska förväntningar eller inga förväntningar. Och det tror jag kan bli ett problem för alla inblandade. En sista uppräckt hand, Nina Boberg. Ja, jag vill egentligen bara säga att den här pandemin har ju verkligen satt fingret på att vi är beroende av att det finns jättemycket fina utbildningar i digitalisering. Och det var kul att se att ni har nya grejer på gång. För nu har vi ju verkligen fattat att här måste vi in och mer och med mycket, mycket, mycket stor kompetens som får byggas upp nu. För vi kommer ju fortsätta att vara digitala även när pandemin är över. Så tack. Tack själv. Och jag kan också säga att jag håller med. Jag tycker att det är viktigt att det får vara ett kunskapsområde. Att det inte bara blir tjänster som levereras till oss av teknikföretag, utan att det också ses som ett kunskapsområde. Ett stort tack till dig, Andrea, för att du kunde vara med här och dela med dig av dina kunskaper och erfarenheter. Och det känns som att det är många bra samtal som har kommit igång. Och också ett stort tack till alla er som har varit med idag och varit delaktiga i webbinariet.